Jag filmar. Nej. Om ni kollar om de har vårdat. Okej. Okay. Here we go. Nu går vi ut. Följ mig. Live. Haka på. Jag vill inte gå för. Ingen här. Ja. Så vi bara. Ja. Okej, man kan säga att vi har grejer. Blir vi upptäckta nu så är vi sämst i världen. Här kan man läsa att deras flyg har gått. Nej, det har inte gått än. Boarding då? Boarding. Nej. Det är inte ens boarding. De har inte ens gått in. Det är inte ens go to gate. Oj. Det har gått 35. Nu backar vi. Som ni ser så är vi så jävla smidiga. Så att det är ju jättekonstigt att vi har klarat det här. Men vi har alltså suttit på Arlanda i 12 timmar. 10 timmar i en soffa. Och 2 timmar på McDonald's. Och till våran hjälp har vi haft Sissi. Så nu ska vi snart gå ombord. Och imorgon bitti så vet de inte vad som väntar när de kommer fram till Bangkok. Känns sådär. När vi kommer till Bangkok, då ska vi göra så här. En gång till. Då kommer vi kunna gå. Och Vera är rapp i benen som vanligt. You know it. Du kommer kräla. Du, det här är längsta filmen vi har. Nu är vi lite avslappnade. Nej, mitt hjärta. Alltså... Vi bara flyger åt om en timme då. Vad ska vi göra? Vi ska testa nu. Nej. Nej, men det gör inte vi. Mitt hjärta går redan för fort. Jag har tvungen att ta en snus för att lugna ner mig lite. Det här är på film. Oj, säg till din mormor. Mormor, Elis mormor, hon tar en snus. Dumma flickor. Inte bra med sånt. Den ska inte ut på vloggen. Det ska den visst. Nej! Det ska ut om